Hallå, hallå! Det är jag som är Jens. Det är jag som är Isabelle. Och detta är en liten film som vi spelar in för att berätta varför vi skulle vilja vara med i Bygglov. Och nu ska ni få se här, vi är utomhus i vår trädgård på insidan, innergården. Och så här ser det ut här. Och vi gillar mycket att hålla på i vårt hus med olika projekt, och här är ett av de senaste projekten där vi har grävt ner ledningar till solfångare som finns inne i pannrummet. Men det började vi med i höstas, men det är inte riktigt färdigt än, så det får vi fortsätta med nu snart. På andra sidan muren är min familjegård där jag är uppväxt och fortfarande aktiv med allt vad bonderiet innebär. Så här ser det ut, så nu tänkte vi, eftersom vi spelar in på en iPhone så kan vi inte pausa, så vi går in nu. Jag passar på att berätta lite om oss själva då, när vi går. Och jag är läkarstudent och har 3 terminer kvar innan jag är färdig. Jens har precis tagit examen i hållbar stadsutveckling och har precis fått jobb på en konsultfirma. Nu i mitten av februari 2014. Här har vi då lite skynke, för vårt problem är att här är så himla kallt. Så här har jag inte upp lite skynke för att kunna skärma av den kallaste delen. Och här är då, som sagt, detta är vårt vardagsrum. Ska och, bli i alla fall. Ja, ja, tanken är att det ska bli. Och här är, tanken är att vi ska isolera övervåningen. Men samtidigt har vi en dröm om att detta rummet vi står i nu, och detta som vi använder som vardagsrum nu, i dagsläget ska öppnas upp i nock. Och att den här fantastiska utsikten vi har här skulle kunna bli oss mer till glädje genom att hela denna gavelen på huset skulle kunna användas eller inredas med någon form av glaspartier. Nu kommer det nog inte synas på filmen, men där borta har vi för tillfället en 7-8 rådjur som går äter lite på vetefältet. Och så att det vi tänker att bygglov skulle kunna hjälpa oss med är att i samband med isoleringen av vinden även ja. Ta tag i nedervåningen. Och för att få öppet upp till nock här och ett stort härligt vardagsrum tillsammans med den gigantiska kamin som vi har här. Och vi kan ju, det är ett smalt hus som är byggt 1870 och har en del defekter som vi har studerat hela tiden vi har bott här, så har det fått vara lite som det var när vi flyttade in. Vi tänkte egentligen vänta med det här projektet tills vi båda fick jobb, men nu väntar vi till ökning, och här är så himla kallt, rören ligger helt oisolerade, så eldar vi inte dygnet runt i princip, så blir här ju ja, 11 grader i ett nafs. Så nu är det isoleringsdags. Och här, så här ser övervåningen ut, och det är då tanken, nu är vi på samma, nu är vi över vardagsrummet. Och om man går ut på bilgaraget, eller klättrar upp på vinden från bilgaraget och är på andra sidan väggarna på övervåning, så ser man att det är gips direkt och där är ingen isolering alls. Gips och sen luft, och sen är det det gamla spånet. Så att det är oerhört kallt, så här kommer vi att isolera, men som vi nämnde innan så ska vi då öppna upp till nock här, så kommer renoveringen även att beröra nedervåningen. Och vår förhoppning är att vi ska kunna få hjälp med detta och att göra vårt boende till det drömboende vi har tänkt att det ska bli. Men tar tiden slut? Ja, nu är det inte många sekunder kvar. Här kan vi filma lite ut från på innergården. Men med detta sagt så hoppas vi att ni ska tycka att detta kan bli ett spännande projekt, och här är 1000 miljoner grejer att göra, så att, det kommer säkert bli skitbra.